Hej allihopa och välkomna till en ny video här på vår kanal. Imorgon så ska Ida och jag tävla igen och jag filmar dagen innan för jag tänkte bara förklara lite att jag är skitnervös typ. Ja, fast ni vet att jag är jättenervös. Ja, förra tävlingen gick inte så jättebra. Allt vi gjorde blev bara fel, vi gjorde fel med allt. Ska du säga hej då? God morgon. Ja, god morgon. Hon är lite arg i morgonen. Lite dåligt morgonhumör. Så har du inte ätit upp ditt kraftfoder? Har du sagt att vi har fått den nu? Nej. Nej. Här stod ju Asta förut. Men den boxen är ju lite för liten för henne. Så vi fick byta till den här. Och den är mycket större. Och passar henne mycket bättre. Så det är bra. Känner du också att hon är renligare i den här boxen? Ja, det är sjukt. Det går jättesnabbt att mocka nu. Asta, nu har ni här kvar. Kolla vad lite. Ah, jag trodde inte var du först, jag bara vänta lite. Nu ska jag lägga Nocco och där. Och Ida och jag ska åka ner och bygga bana. Nu ska vi åka ner. Det är typ 100 meter. Är man lat så är man. De lägger inte mig när jag skulle köpa något. Jaså? Alltså jag ser lite gammal ut som jag är. Det är ett bra tecken. Ja. Vet vad jag gör mycket? Nej. Som jag inte har tänkt på. Det är att jag bara, Ida kör nu. Ida kör nu. Så här, jag säger alltid så, men jag tänker inte på det. Nu kommer jag åka in. För jag vill inte åka in på det. Det är så. Folk kommer inte ta det där jättemycket. Ja, oj vad insamt. Hallå, vi måste ju upp och anmäla starten. Fan. Inte betala, men ja, man det är redan betalt. Och fan vad det regnar. We'll be right back.
henne. Bra, bra, bra. Bra, bra, bra. Det här är då andra trofen jag och Astra är med på. Och den här gången var jag först ut. Vilket inte gick jättebra. Som ni ser så krånglar hon redan här. Hon försöker resa sig. Och, fast hon hoppar. Men det var väldigt svårt att vara först ut. För hon kollade på precis allting. Och jag är första start av alla här. Och det var inte lätt. Det tog ett tag innan man kom över hindren. Och den här trean så är ett par infångare som hon var otroligt rädd för. Och ni ser ju att det är inte hindret hon kollar på. Det är de där infångarna hon kollar på som var jätteläskiga tydligen. Och hon vägrade ju gå fram. Redan när jag kom in i ridhuset var det ju det hon kollade på. Och hon vägrade gå nära det. Så det var väldigt jobbigt. Och sen så efter det så krånglade hon nästan på alla hinder. Och det var väldigt svårt att vara först ut. För hon kollade på seriöst allting. Och så var det ju för Fria förra gången också. Så det är ju ändå förståeligt. Men nu tar ju hon bort de här infångarna som tur är. Det här är ju bara en träningstävling som är väldigt skönt. Att man får göra sånt här. Och när hon stannar igen. Men nu larvar hon ju sig bara. Nu har hon ju tagit bort dem där. Så nu har hon ingenting att vara rädd över. Så jag tar ut vägen mer nu. Jag rundar båda hindrarna och kör om. Och hon får tänka att ruska av sig det där och köra igen. Och då hoppar hon ju jättefint. Alltså det är bara någonting så här som man flyger in i henne. Och ja, det var väldigt, väldigt svårt. Och här hoppade hon faktiskt väldigt fint. Men här på femman så stannar ju hon också. Och sen får jag ju komma igen. Och då hoppar ju hon. Men jag blir utesluten för jag har fått för mycket fel. Men det är ändå framsteg. För hon kom över fler hinder den här första rundan än förra första rundan på trofin. Då är det ju framsteg. Men det är bara lite surt att hon hoppar så fint på träningar. Och här så gick det bara skit. Men vi får ta ett steg i taget. Och nästa trofi så hoppas vi komma över ännu fler hinder på första rundan, så får vi ta det så. Bra! Så, nu hade jag tänkt att voiceora min och Astras trophy. Och Ida var ju först ut. Så att nu fick hon känna på det också. Och det är inte kul att vara först ut på den här lilla fröken. Men att vara två på henne är rätt härligt. Då är hon inte lika tittig. Och då går det lite lättare och ganska mycket bättre flyt. Och det har ingenting att göra med vem av mig och Ida som sitter på. Det har ingenting med det att göra. Men det här var ju, vi fick ju väldigt, väldigt bra flyt. Och nu, hon brukar ta lite längre tid på sig att svara på signalerna. Hon svarar så himla tidigt, vilket är bra. Det är mitt fel. Så att det blev liksom för skarp sväng. Så att då blev det lite väl för tajt för henne. Vilket är helt mitt fel. Så jag, det bryr mig ingenting om. Utan vi kom bara igen. Och ja, så fyra fel. Och jag är jättenöjd över henne. Och jättenöjd över Ida och mig. Så det var en bra tävlingsdag tycker jag. Astra var bäst.